När Emily var 3 år flyttade hennes föräldrar till Knutby och blev medlemmar i sekten. Jo, som jag minns det var det ganska bra. Jag var ju liten så man såg ju ingenting annat än det man ser när man är liten. Reglerna var hårda och man skulle lyda blint. När hon som tonåring blev påkommen med att träffa andra icke-troende ungdomar blev hon inkallad till ledarna, förhörd och utskälld. Emily fick höra att hon var oren och skulle hamna i helvetet. All ledig tid fick hon städa och på andra sätt tjäna församlingen som straff. Jag var på väg bort från Gud och på väg åt fel håll. Och, ja, sen fick jag höra att det jag hade gjort var så gravt så att min väg tillbaka skulle vara mycket längre än alla andras. Men Emily var inte den enda unga tjej som får illa i församlingen. Hon berättar att hennes nära vän utsattes än värre. En tidigare pastor utreds nu av polisen för brottet sexuellt utnyttjande av person i beroendeställning. I Guds namn ska han ha tvingat till sig sex och kallat det själavård. Han är manipulerat, han har gjort saker i Guds namn. Helt enkelt. Jag kan inte kommentera huruvida en pastor som är misstänkt för brott eller inte. Jag kan inte gå in på några detaljer om utredningen på grund av förundersökningssekretessen, men det är ett antal personer som är förhörda och det återstår ytterligare ett antal personer. Den polisanmälde pastorn bor inte längre kvar i Knutby. Han hälsar via sin advokat att han inte vill kommentera brottsmisstankarna. För Emily var det en ögonöppnare att få höra om vad vännen utsatts för. Det sista strået som fick henne att för gott lämna församlingen. Stor lättnad att allt kom fram. Samtidigt som det känns som att hela hennes barndom och ungdom har liksom tagit ifrån henne.